Ugnan är klar, Theo. Ugnen står på plats. Matroserna ligger och sover, ser jag. Kom igen nu då. Timmerman då. Det är ju din vals. Och så drar vi in storseglet här bort. Du kan börja där. Och så slarva inte med tamparna. Kom igen nu då. Nu går vi mot hamn. Ja. Är ni beredda? Ja, då nu och det. När jag sjunger i min fylla är det om någon hylla. När töserna svänger på stolarna sjunger jag inte om stolarna. Nej, sanna mina år, det här är en vals som går. Nej, sanna mina år,